Hej, välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom potenser. Men först vi ska titta, innan vi går till potenslagarna, så vi ska titta vad potenser betyder. Till exempel jag har 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3. Det här är ju, man kan skriva det som 3 upphöjt till 4. Det betyder att jag har repeterat och multiplicerat 4 gånger 3 igen. Och den här 3 kallar vi för basen. Eller bara bas då, och 4 är ju exponenten. Okej. Så säger man den här 3 upphöjt till. Fyra då. 3 upphöjt till 4. Okej, så ska man läsa på den. Okej, vi ska titta på. Det finns ju många lagar som vi ska tänka. Jag har ju, den här kommer från din formelblad som du fick av din lärare kanske. Du fick av mig. Så jag ska gå igenom allihopa. Jag ringer in den som jag går igenom. Så jag går igenom den här första. Det betyder om vi ska multiplicera två tal med samma bas. Vi skulle få bara addera den exponenten. Okej, vi tar ett exempel. Till exempel jag har, vi använder 3 upphöjt till 2. Multiplicerar med 3 upphöjt till 3, menade jag. Så är det här, betyder att vi har 3 multiplicerar med 3 och sen vi multiplicerar 3, multiplicerar med 3, multiplicerar med 3. Den här är det första och den här är det andra. Okej, så om vi räknar den så har vi 3 upphöjt till 5. Men det är lika gärna att göra att det är 3 upphöjt till 2 plus 3. Då har vi 3 upphöjt till 5. Okej, det är på grund av det. Okej, det nästa. Vi har den här som vi ska gå igenom. Så till exempel om vi dividerar två tal med samma bas, det här är basen, är ju x. Är ju A. Då istället så subtraherar vi det grundläggande dessa. Vi ska titta varför. Så till exempel vi har fortfarande A upphöjt till 3. Vi använder x istället. Vi har börjat med x. X upphöjt till 3 genom x upphöjt till 2. Så det här är egentligen x multiplicerar med x multiplicerar med x genom x multiplicerar med x. När täljaren och omnämnaren är lika. Det här är 1 och det här är 1. Så har vi bara x kvar upphöjt till 1 egentligen. Men man skriver inte upphöjt till 1. Om vi skulle använda den här, då får vi x upphöjt till 3 minus 2 är lika med x upphöjt till 1. Okej. Ja. Vi tar det tredje. Vi tar det här. Den är bättre. Att vi börjar med. Så har vi a upphöjt till x upphöjt till y är lika med a upphöjt till x multiplicerat med y betyder det. Så till exempel jag har x upphöjt till 2 upphöjt till 4 till exempel. Det här betyder att jag har x upphöjt till 2 multiplicerat med x upphöjt till 2 multiplicerat med x upphöjt till 2 multiplicerar med x upphöjt till 2 på grund av den här upphöjt till 4. Så om jag skulle räkna den genom att använda den här så har jag x upphöjt till 8 som du ser där. Men det går också att göra att det är x upphöjt till 2 multiplicerar med 4 enligt den här då. Så har vi också x upphöjt till 8. Det är samma. Det är inte så svårt va? Okej. Okay. Vi fortsätter. Vi har den här nu då. Så har vi a upphöjt till x. B upphöjt till x är lika med a b upphöjt till x. Då tar vi till exempel. Vi kan ta tvärtom egentligen denna gången. Så till exempel jag har 3x upphöjt till
4 igen då. Så det betyder vi har 3x multiplicerar med 3x multiplicerar med 3x multiplicerar med 3x. Om vi samlar alla 3 så har vi 3 multiplicerar med 3 multiplicerar med 3 multiplicerar med 3 multiplicerar med 3 och sen är det x. Så har vi 3 upphöjt till 4 och sen multiplicerar med x upphöjt till 4. Så den här är lika. Så istället att du gör den här, som du ser, 2 och x upphöjt till 5, då kan du bara göra 2 upphöjt till 5 multiplicerar med x upphöjt till 5. Eller om du räknar med så är det 32 multiplicerar med, är det 32? Ja, x upphöjt till 5. Vi fortsätter. Då har vi den här då. Då har vi a genom b upphöjt till x är lika med a upphöjt till x genom b upphöjt till x. Jag har gjort det här medveten. Därför jag gillar att visa först den här delen och sen går jag att bevisa den här andra delen då, högra delen. Okej, vi tittar. Så till exempel jag har en halv. En tredjedel är bättre. Upphöjt, vi kan väl ta två tredjedel. Upphöjt till 4 igen då. Så det betyder att jag har två tredjedelar. Multiplicerar två tredjedelar. Multiplicerar två tredjedelar. Multiplicerar två tredjedelar. När vi multiplicerar, vi såg innan att vi multiplicerar täljaren för sig. Och nämnaren för sig. Så den här ger 3 upphöjt till 4 och sen, nej, 2 upphöjt till 4 genom 3 upphöjt till 4. Okej, okay. Så du har där nu. Okej, okay. Jag hoppas att du fattar det. Att det är istället att du gör det här som jag gjorde. Så om du har en 2x genom 5 upphöjt till 3. Då har du 2 upphöjt till 3, x upphöjt till 3 genom 5 upphöjt till 3. Så har du 8x upphöjt till 3 genom 125 blir det. Vi fortsätter. Vi går här. Den här med negativ. Kanske det är bättre med, vi börjar med a upphöjt till 0. Precis. A upphöjt till 0 är lika med 1. Det betyder att allting som är upphöjt till 0 är lika med 1. Jag ska bevisa det också. Till exempel, vi har 3 upphöjt till 3 genom 3 upphöjt till 3. Det är 3 upphöjt till 3 minus 3. Enligt den här regeln då, eller lagen, så har vi 3 upphöjt till 0. Och vi har också en lag som säger att när täljaren och nämnaren är lika, då blir det 1. Då blir det 1. Så det betyder 3 upphöjt till 3 genom 3 upphöjt till 3 är lika med 3 upphöjt till 0 är lika med 1. Okej, så tittar vi nu. A upphöjt till x genom a upphöjt till x. Det är a upphöjt till 0. Ser du nu? X minus x är 0. Det är lika med 1. Det är på grund av det är täljaren och nämnaren är lika. Så alla tal upphöjt till 0. Det spelar ingen roll hur stor den är. Upphöjt till 0. Det är 1. Så. Hur stor den är, det är fortfarande upphöjt till 1. Nu kanske, aha, okej, där kom det. Jag trodde jag har inte gjort allt på riktigt. Vi har två till, den här då. Okej, så har jag a upphöjt till negativ x är lika med a genom a upphöjt till x. Okej, vi tittar.
So till exempel, vi har x upphöjt till 3 genom x upphöjt till 5. Det är ju x upphöjt till 3 minus 5. Och det är ju x upphöjt till negativ 2. Som vi har använt den här igen. Men det kan vi också expandera den här. Till exempel x multiplicerar x multiplicerar x. Sen har vi 3, 4, 5. De som är lika blir 1. Alltså 1, 1, 1, 1, 1, 1. Så har vi bara 1 där uppe. Och sen x upphöjt till 2. Det betyder om du har negativ exponent. Då sparkar du den ner. Så sätter du en i täljaren. Och sen x. Men det blir positiv exponent. Exakt samma men positiv. Men det blir som nämnare. De här två. Och naturligtvis den sista som jag ska gå igenom senare är det svårast för eleverna att förstå. Så jag skulle vilja att du ska smälta in dig i dessa. Okej, det sista nu. Det står här att vi ska ha den. Det betyder att om jag har till exempel a upphöjt till 3. Nej, rationella uttryck nu då. Så till exempel jag har roten ur. 8, det är sådär, tredje roten ur, visar det. Det är samma sak som det 8 upphöjt till en tredjedel, enligt den. Varför det? Därför att här, om du tittar här, 2 upphöjt till 3 är ju 8, tredje, om de är lika, då kan man stryka dem. Och det är samma sak här, 2 upphöjt till 3 upphöjt till en tredjedel, det är samma sak som 2 upphöjt till 3 multiplicerar med en tredjedel på grund av den här. Så blir det 2 upphöjt till 3 genom 3. Och då har vi 2 upphöjt till 1. Så vi såg att tredje roten ur av 8 är lika med 2. Det är samma sak också. 8 upphöjt till en tredjedel är lika med 2. Så kom ihåg, om jag har roten ur av 16, det är samma sak som 16 upphöjt till en halv. Om det är en halv, man skriver inte tvåan här. Det finns osynlig tvåan där. Kom ihåg bara att det finns osynlig tvåan där. Så här är det ju 4 upphöjt till 2, roten ur 4 upphöjt till 2, de är ju 4. Det är samma sak här också. 4 upphöjt till 2 upphöjt till en halv. Så det är ju 4 upphöjt till 1 eller bara 4. Nu har jag gått igenom alla potenslagarna. Det är ganska många. Det ska träna dig genom att läsa sidan 30 till 36. Jag glömde att skriva. Den är säkert 1601 till. Vad blir det? 1601 till 1651. Så, ganska många faktiskt. Lite svårare kanske också. Okej? Okay? Så jag hoppas att du, om du behöver hjälp så fråga mig om det är jag som din lärare. Facit kan hjälpa till också. Och lycka till och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!